Poi, aspetta. Hallå allihopa! Idag är vi tillbaka med en ny video och det är ett samarbete med Matsmart. Yay! Och ni som inte vet vad Matsmart är, det är en nätbutik som säljer mat och alla möjliga andra produkter, hundar, apoteksgrejer, hushåll. Ja, listan blir lång helt enkelt. För jag gör en lång historia kort. Det startades av en butiksägare som var väldigt trött på att slänga all mat. Man förlorar pengar om man slänger mat. Man förlorar helt enkelt på det. Oftast datummärkningen som är bäst före är bara ett datum, så det är jättemycket grejer som faktiskt håller efter det datumet också. Precis, och därför bildar de Matsmart för att kunna rea ut allting istället för slänga det. Perfekta produkter för till 20-90%. Och innan vi fortsätter den här priskärlen, för jag glömde säga vad fan det var för något vi skulle göra. Det blir ju typ en mathal och en priskärlen. Ja, och vi har ett straff för varje gång hon här, tjejen här, ska gissa priserna på de här produkterna. Och för varje rätt hon får så kommer hon spruta mig med julsnö i ansiktet. Roligt. Och i slutet av den här videon så kommer vi göra en sten, sax, påse. Och den som förlorar kommer bli nedsprayad i hela ansiktet med denna, oavsett om jag nu har fått jättemycket, om hon nu gissar rätt, det vill säga, det tror inte jag. Så det vill säga att om hon missar varenda som finns här i och jag inte blir sprayad, så kommer någon bli nedsprayad. Jag hoppas inte att det blir jag. Och det kommer bli så kul. Och med det här samarbetet så kommer det vara en rabattkod på 50 kronor för er om ni köper för över 350 kronor. Det här är 36 kilo utav grejer. Så jag kommer länka både koden i beskrivningen på 50 kronor om ni köper för över 350 kronor. Så nu är det ju både första advent har varit. Det kommer andra advent, julklappar ska köpas. Pengar finns ju inte så mycket av den här månaden längre. Så nu tycker jag ni berättar för era föräldrar att hej, vi har en rabattkod här. Använd, för ni kan få jättemycket grejer för en billig peng. Mm. Och det här ska bli skitkul, för jag vill se hennes ansikte fullt med snö. Jag tycker vi minskar det här matförbrukningen, eller i alla fall slänga under ett skit. Ja. Och bara använda upp istället. Och så kör vi igång den här priskärlen. Så nu kör vi igång den här priskärlen. Är du beredd? Ja. Kör. Jag har hela listan här på vad som är köpt och vad allting kostade totalt, som inte hon kommer få se nu. Och jag får inte öppna heller, för att det kan ligga en lapp här i. Det ska vara 5. Så nu är vi tillbaka ännu en gång. Här har vi en grej. Det är alltså 5 påsar popcorn. Ja. Vad tror du att allt... Vad tror du alla de här 5 kostade totalt? 30 spänn. 20 kronor. Oj. Jag, 5 påsar. Jag tänkte gissa på 20 först, men det var ju när det var 3. Ja. Nej, 20 kronor för 5 påsar popcorn. De här är gluten and wheat free. Vill ni köpa mycket för lite pengar så är det här helt underbart. Och tänk då på att jag sa att ni får 50 kronor rabatt. Det vill säga att ni har inte ens använt 50 kronor på 5 popcornpaket. Okej, gå vidare. Så, till den andra grejen. Vad är det för något? Det är proteinbars. Och det heter... Alevo. Alevo. Ska vi hitta det också? Alevo, eller något sånt. Eller jag får. Aldrig smakat. Och det är så mycket som 12 stycken. Mm. Vad tror du hela den här lådan kostade? 20. 99 kronor. Jaha, oj då. Mm. Jag var jättelångt ute och cyklade. Så du får 12 stycken bars för 99 kronor. Den kostar ungefär 15-16 kronor styck. Jag vet inte ens vad proteinbars brukar kosta. Vad kostar de du brukar köpa? 20 spänn kanske. Ja, 20 spänn för en. Ja, det är bra pris. Du har fått nästan 4,5 för det priset. Mitt ansikte är fortfarande intakt. Så, här har vi den tredje produkten. Det är 4 andra popcorn, sweet and salty. För veganer till och med. Ja, jag tror det funkar till oss med. Ja, men för vegans, för veganer. En till. Så 5 stycken, de förra kostade över 20. Ja. Då lägger de här också kosta 20. Är det ett slutgiltigt svar? Ja. Då ska vi kolla. 20 kronor! Fan också! Ja, det är bara... Spraya på!
Undrar om det här är farligt. Det märker vi om en timme. Hello darkness my old friend. Du träffar ju mer eller mindre handen. Okej, du fick ett spurt. Perfekt. Det var kul. Lägg bort popcornen. Och så kör vi vidare. Här har vi. De där har jag längtat efter. Vad kan det vara? Öppna. Proteindrycken. Exakt. Också samma märke som proteinbarsen. Eftersom att det här är samma märke som proteinbarsen så kan jag bara anta att de ändå är dyra. Det här är dricker på 300 ml. Inte laktosfria. Och ni som köper så här Pro-produkter, de kostar ju 14 kronor styck, 15. Och det här är 12 stycken. Jag gissar på att de kostar runt 90. Ja, det där går jag inte med på. Okej, okay, men 90, 92 kanske då. Okej, okay. Så det ser ut att jag svarar 92. 99. Det kostar 99. Fan ändrar du dig för? Du kan inte gå på runt 90, 92, 99. Ja, men var det inte vad proteinbarsen kostar? 90. Jo. Det går bra för mig nu. Jävla bullshit. Okej. Det ser som att någon har slängt. Det luktar så du vet sån här sån tråd. Du vet sån silly. Jag har aldrig. Men sluta. Nej, jag har aldrig haft sån. Som man sprutar på varandra. Ja, men jag har aldrig haft. Ja, men för det. Mamma. Sär. Ja, okej okay då. Jag vet inte vilken planet du har bott på. Men jag fick aldrig sånt när jag var liten. Jag ser ut som Lady Gaga eller? Ja. Fattas bara en blixt här. Nästa grej är Coco Pops. Megapack dessutom. Vad tror du det här kostade? 23 spänn. 29. Oh. 29 kronor kostade det. Okej, okay, är du beredd? Ja. Fryspåsar. Två stycken. Två stycken 6 liters. Ja. Vad tror du att de här kostade? 15. 26 kronor. 26. För båda. För båda. Ja. Då tar vi nästa produkt. Jag tror vi fick två stycken. Ja, vi har proteinbars igen. Fast det här är cookies and cream. Den andra var crunchy vanilla. Eftersom det är samma märke så tänker jag gissa på 79. Ja. Ett, två. Ja, du försöker ju satsa på ett ansikte. Har du flera? Jag syftar på er bara halva ansikt. Det ser ut som att jag öppet såret på honom. Ja, verkligen. Fy vad äckligt det ser ut. Ja, okej, nästa produkt. Snickers. Snickers. Tre pack. 10 stycken Snickers. 10 kronor. 15. Det vet du bara en kostar på maxi. Ja, mer eller mindre. Eller 12. Är du redo för nästa produkt? Ja. Shampoo. Resumé dessutom. Dyrt. 42 kanske? Nej. Jag får skynda dig. 42. 29. 29? 29 kronor kostar den. Eller de kanske inte ens är så dyra på maxi. Jag har faktiskt ingen koll. De kostar över 29 kan jag lova. Det är mycket i. 500 ml. Då kör vi nästa produkt. Och detta är någonting som Evelina alltid har i käften. Tuggummi. Åh jäklar vad många det var. Ja, så nu har du fan att tugga. Du vet vad dina tuggummi kostar. Ja, det är dyrt där. Ja, vad kostar det? Ja, det är typ nästan 20 spänn paketet eller vad. Okej. Okay. Så, vad tror du? 30 pack. Det är 30 paket här i med 10 tuggummin i varje. Det är 300 ja. Tuggummin här i. Så vad tror du de 300 tuggummin här kostar? 20 spänn. Nej. Fel. 30 spänn. Nej, fel. 59 kostar de faktiskt. Oj då. Det är ändå 300 tuggummin. Ja, det är fan sjukt. Vad är det ett vanligt paket? 20? Det är ingen aning. Men det var ändå jäkligt bra pris. 60 spänn. 59 spänn. 59 spänn. För 300 tuggummin. Ja, du äter ju dem som godis så. Alltså. Nästa produkt! Vi har massa att gå igenom. Okej. Nästa produkt. Där. En deodorant. Och. För tjejer tror jag. Motion Sense. Var det för tjejer? Ja. Ja, jag köpte den till mig. Nu är den min. Okej, vad kostar din då? 10 spänn. 15. 15. Nu kommer vi till en grej som jag gillar mer än dig. Okej. En hel låda energidryck. Det här visste inte ens jag att du hade beställt. Fyra stycken. Vänta, 250 ml. Jag trodde du skulle säga att den kostar 250. Nej. Jag förstörde dem. Alltså en sån här brukar ju kosta typ 10 spänn. Runt en 10, för det är typ den billigaste energidryckan som finns. Mm. 60 spänn. Nej, fel. 99 kronor.
99 spänn för ett helt flak. Fortfarande jävligt billigt. Så du hade fel, du fick inte spraya den här gången här. Okej, okay, är du redo för nästa produkt? Ja. Okej. Okay. Eller ska jag säga nästa produkter. Det är Lay's som innehåller bara luft. Två påsar, chips. 10 spänn. Nej, fel också. 20 kronor kostar de två. Är du redo för din andra produkt? Ja. Eller ja. Okej. Okay. Åh, Oreo, fast inte riktigt. Ja, Oreo. De här har jag aldrig smakat innan. Nej, okej. Okay. Ska du gissa snart? Okej, okay, vad kostar dina Oreo-kex, tror du? Ja, på Maxi kostar de ju typ 20 spänn. Så vad kostar de här? 29. Va? Nej, jag vet. Men du kan ju säga att på Maxi kostar de 20 spänn och nu kostar de 29. Ja, men då kostar de väl 19 då? Nej, de kostar 10 kronor. Alltså, så fort jag gissar på 10 så kostar det typ såhär mega mycket. Så fort jag väl gissar lite högre, då kostar det 10 kronor. Ja. Du borde nästan få ett straff ändå. Nej. Jag är alltid redo. Mm. Dime. Oh, dime. Är det två pack ihop? Ja. Vad kostar de där tillsammans? 20. Fan också! Det kostar, ja, det kostar 20 kronor. Ja, det var duktigt. Du sätter typ hälften. Okej! Okay. Vad i helvete? It's a merry merry Christmas! Ja, är du redo? Ja, är du redo? Ja, jag vet inte. Okej! Okay. Vad är det här? Ketchup! Ketchup? Nej, de har fått massa snö på sig! Okej, okay. Vad kostar de här två? Ingen aning, jag har aldrig sett märket innan. Och dessutom så står det på finska. Det står seriöst bara på finska. Ja, men vad kostar båda två? 10 spänn. 6 kronor. 6 kronor? Ja. Båda två? Båda två. Alltså frågan är ju om den här verkligen är god. Det är den säkert, det är ketchup. Jag gillar bara Felix ketchup. Ja, 6 spänn, det var väldigt billigt faktiskt. Okej, okay. Är du redo? Ja, snar gubben. Ja, okej okay, då. Bitter melon. Smoothie pulver. Ja. Fränt. Ja, vad kostar den tror du? 19. Nej, det är fel. 49. 49? Mm, jag vet inte vad det där är. Men för tanke på att du alltid dricker smoothies till frukost, tänkte jag att du köper den till dig. Ja, det här kan bli fränt faktiskt. Nästa fränt! Är du redo? Absolut! Okej. Okay. Åh, massa kexchoklad! 5 stycken. Okej, okay. Vad kostar alla de här 5 tror du? 15. Nej, det är också fel gumman. 25 kronor. 25 kronor. Okej, okay, då tar vi nästa produkt. Ah! Oj, oj, oj! Glajer! Ja, men jag kan gissa direkt att det kostar 10. Kostar de 10? Ja. Jävla skit. Jag tar de här. Blända. Tack. Hur ska du nu kunna se på din telefon? Ja, men det är ju hål. Jaha. Alla hål. Är du redo? Ja. Vad tusan är det här? Vad tusan är det? Det ser ut som att någon typ har skickat en blomma. Är det flaskpost? Är det spray? Visa för dem vad det är. Men jag måste ju läsa först vad det är. Det är lättvinsglugg. Ja, det är för mig, för du gillar det. 2,2% alkohol. Ja. Så vad ger vi priset för denna? 39. Fel! 10 kronor. Va? Oh. Alkohol, det är billigt. Ja. Billigt och bra. Ja, men. Ja, då kör vi nästa produkt. Detta är för dig. Bönpasta. Ja. Det här har jag tjatat om så sjukt länge. Och vad tror du att din bönpasta kostar? 19 spänn. Nej, det är också fel. 25. 25. Men bönpasta är ju bra när man ska försöka notera, försöka vara lite nyttigare. Mm, plus den är ekologisk. Då kör vi nästa på det. Matsmör. Ja, då ska vi kolla vad den kostar. Okay. Också bara på finska. Ja, och vad kostar den? 10 spänn. Ja! Duktigt! Jag vet inte om jag blir glad för du har rätt, men okej. Okay. Du ser så fin ut. Nej, det var. Okej, okay, nästa på det. Julmust. Julmust. Vårda. 12 stycken julmust. 33 centiliter. 29,90. 29 spänn för 12 stycken. Jag kan säga så här. De kostade 10 kronor. Men va? Ja, 10 kronor kostade alla dem. Alltså, vill inte folk ha julmust eller vad är frågan om? En ny produkt, är du redo? Jajamän. Massa godis. Sura burgare. Ska vi se vad den kostar? Glutenfria damer. 60 stycken. Ja, vad kostar de? 20 spänn. Det är fel. 10 spänn. Det är också fel. 30. 9. 9? 39. 39. 39. Ja, men jag sa 39. Nej. Åh, gott. Mm. Tar vi en ny produkt. Är du redo? Ja.
Moisturizer, alltså ansiktskräm. 29 spänn. Du får tänka på att det är båda nu. Och en sån kostar ungefär 50 spänn. 39. Okej, okay, det kostar 50 kronor. För båda. Det är fan bra. Det är jävligt billigt. De här är faktiskt helt okej också, fast jag har den rosa för att jag är väldigt torr i. Mm. Du vill ha den här. Ja, återfukta huden är väldigt bra. Då kör vi. Har vi den andra? Oj, förlåt. Det var typ meningen. Uncle Ben's. Ja. Jasminris. Okej. Okay. 10 spänn. Uncle Ben. 10 spänn. Jag tror till och med att de kostar 25 kronor. 25 kronor. Och nu har vi kommit till den sista produkten här. Redan. Ja, redan. Så är du klar? Ja. Nu kör vi. Åh, chokladmos. Det här ska jag göra ikväll. Laktosfri dessutom. Ja. Perfekt. Så, vad tror du den här kostar? 15. Den kostar 15. Var det den sista också? Ja, det var den sista. Du är jättefin. Det ser ut som att du har varit ute i Antarktis. Och typ pratat med pingviner. Eller en jävla snöstorm. Ja, och pratat med pingviner. Sådär ja. Då har vi allting vi har köpt. Det ser helt sinnessjukt när man har allt på bordet. Vad mycket grejer. Och vi kommer inte behöva köpa popcorn i alla fall. Nej, allt det här. Alltså det är så sjukt mycket. Jag förstår inte ens det själv. Nej, alltså det är ju grejer bakom här med allting. Jag tror hade ni inte sett den här filmen i helhet, så har ni inte sett allting som är här. Alltså grejen är den också, alltså typ som tuggummina. Det är liksom 30 paket. I de här är det liksom 24 paket. Eller ja, 24 bars. Alltså liksom, det blir så sjukt mycket mer än vad man egentligen ser. Eller som energidrickorna, det är liksom 24 stycken där också. Ja, det är, alltså, det är så sjukt mycket. Ni får 50 kronor rabatt om ni köper för över 350 kronor. Mm. På tanke på hur mycket vi har visat nu vad det kostat så är det ju... Men alltså den kostar 10. Mm. Julmusik kostar 10. Ja, jag kommer inte ihåg vad den kostar. 10 kanske. Ja, oavsett så är det ju hur mycket som helst för 50-lapp. Som jag sa i början. Sten, sax, påse. Vem som ska bli nedsprayad i ansiktet. Och jag hoppas ju att det är... Va? Ja, just det. Just det. Så jag hoppas ju att hon får det nu. För att jag kan bli lite mer vid. Och så kör vi en sten, sax, påse. Vem som blir nedsprayad. Okej, är du beredd? Ja. Jag vill inte! Okej. Okay. En gång. Okej, en gång. Sten, sax, påse! Nej! Jag är så jävla bra! Redo? Allt är redo. Vilka fina ögonfransar du har. Äsch, jag tycker det är man faktiskt. Du ser helt sjuk ut. Nej men gud! Hur ser du ut, människa? Med mina ögonfransar är jag en flik. Alltså det ser helt galet ut. Ja, det gör det. Ditt hår var ändå rätt snyggt måste jag säga. Ja, men. Alltid kul att ge folk straff. Så det var den challengen, samarbete med Matsmart. Alltså jag måste ändå säga, det lilla som vi fick betala, det är skillnad från vad det här faktiskt hade kostat i en vanlig butik. Ja. Så är det här sjukt mycket mat. Du, jag ska inte säga att du vann, men du vann ju på att spraya ner med mig snö. Ja, det var ju kul för det. Det var faktiskt rätt kul. Oh. Så borde vi göra om. Ja, vi borde räknas på dig då. Nej. Så det var den här challengen. Hoppas ni tyckte om den. Och glöm inte bort att använda rabattkoden som finns i beskrivningen. Och en länk till Matsmart om ni skulle vilja köpa. Jag hoppas ni tyckte om den här sjuka challengen. För jag har aldrig varit så här vit på väldigt länge. Nej. Så ni får ha skitbra tills nästa gång. Och så ses vi i nästa video. Hejdå. Peace out. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna